äntligen igår finsktalande samordnare här i Uppsala kommun att komma fram och läsa motiveringen. Kulttuurilautakunta päätti 21.5.2015 valita Beate Hyttinen-Lindgrenin seuraavin perusteluin Uppsalan kunnan vuoden 2015 Gösta Knutsson-stipendiaatiksi. Uppsalan kunnan Gösta Knutsson-stipendi 20 000 kronor jaetaan Beate Hyttinen-Lindgrenille, koska hän on menestyksellisesti toteuttanut Uppsalan ruotsinsuomalaisten lasten mahdollisuuksia suomen kielen oppimiseen ja ruotsin suomalaisen identiteettinsä kehittämiseen. Ja Benjette Röda. Och för er som pratar svenska. Uppsala kommuns Gösta Knutsson stipendium 20 000 kronor tilldelas dig, Beate Hyttinen-Lindgren, för att du framgångsrikt förverkligat Uppsalas sverigefinska barns möjligheter att lära sig finska och utveckla sin sverigefinska identitet. Jag vill också passa på att säga innan jag ger diplomet här att by accident så råkar diplomet vara format av svensk-finska Helena Laukkanen. En nationell minoritetsgrupp på de barnen, de sverigefinska barnen. Det betyder jättemycket. Uppsala Suomiskola har ju funnits i 4 år och det har blivit en jätteviktig träffpunkt för de sverigefinska barnen här. Och där kan de träffa jämnåriga kompisar och tala finska med. Och komma in i ett större sammanhang där de kan använda det finska språket och inte bara i hemmet. I hemmets miljö.